står och tittar på en, ja, vad ska man säga, en tavelram som du kan sätta på i princip vilken platt yta som helst för att få en multitouch. Alltså en platt yta så bör du ju sätta den på en TV. Kan även sätta den på en vägg och skjuta en projektor på det. Funkar lika bra. Vi ska visa lite hur det funkar. Se. Som ni ser så kan man använda multitouch, man kan ha tre fingrar också. Det hela funkar nämligen så att den här ramen som ni ser här på sidan har infraröda strålar som helt enkelt när du sätter ner ett finger känner av brytpunkten på strålar därifrån och därifrån. Vilket gör att den kan känna av alla fingrar du kan sätta dit på den. Och känner vad du kan göra. Se om ni snurrar på staden. Vi kan ta oss lite in, zoomar ut. Det fungerar dessutom väldigt, väldigt bra måste jag faktiskt säga. Testa ett par touchdatorer och liknande. Där touchen känns inte helt säker på vart man är. Men det här funkar alltså klockrent. Den känner exakt vart du har fingret. Den känner av de tre direkt. Den känner av zoomen. Och när man vill dra, den hittar. Vi tar oss häråt. Se där. Och här är lite vatten också. Se om vi zoomar in. Se om den laddar. Här är bilar. Kommer vägarna. Alltså det funkar kanon. Responsen är helt fantastisk. Alltså det är väldigt, väldigt bra för att vara så pass stor touchskärm. Det är inget vi har sett tidigare. Samma sak att det är faktiskt en ram du kan sätta på vilken skärm som helst. Så du... Ja, du kan sätta det på en kanonbra TV och få en superbra bild plus touchskärm. För annars brukar det försämra bilden en aning. Kanske börjar det dyka upp så här på marknaden. Och vi kommer att se 45-tums, 42-tums, 55-tums P-skärmar i framtiden. Det skulle vara lite kul i alla fall.